behöver inga fara för att bara bara Men rasism är ju, jag tror man kan, det är ju många olika saker på olika nivåer, och man kan ju börja med att det är faktiskt svaret på vad är jag som människa. Och nästa steg är ju att det också är ett svar på frågan vad världen är och hur världen fungerar. Alltså en världsbild. Och därmed blir det också, tror jag, också en maktordning i världen som, tror jag, präglar och påverkar, ja, alla samhällsinstitutioner och hur vi lever våra liv i Sverige, inte minst. Jag tror det är helt fundamentalt för hela Europas samhällsliv faktiskt. Mm. Rasfilosofin och rasismen, den är helt fundamental. Den är lika fundamental som könsojämlikhet och klasssystemet faktiskt, tror jag. Och det har vi inte riktigt förstått. Men jag tror det är väldigt viktigt. Ja, alltså jag håller med på ett plan. Jag tycker att det är precis som du säger, det finns överallt. Va? Det är som en filosofi. Men jag skulle kalla det lite mer stöd i postkolonial teori. Alltså vad rasism är ju liksom enligt postkolonial teori är ju ett ideologiskt system. Och det är ungefär samma sak som du säger, fast mera, kanske lite mera, och mera, vad ska man säga, vetenskapligt definierat, om man vill säga så. Som finns överallt och som, precis som du säger, håller jag helt med. Liksom, som skapar maktordning, som skapar överordning, som skapar underordning. Som skapar ett system av privilegier baserat på liksom, normen. Mm. Och som naturligtvis också handlar om underprivilegier, de som förnekas alla de här privilegierna. Och därmed så är rasism väldigt försvarat av de som vill behålla det här systemet av privilegier. Så det är ju i allra högsta grad är ju en ideologisk företeelse och en politisk företeelse samtidigt. Va? Men skulle vi kunna också säga så att även om det finns, och det vet vi, olika former av rasism, eller det man vill kalla för rasism, allt från väldigt klassisk biologisk rasism, så skulle man kunna säga att det framförallt handlar om ideologiuppfattningar, men också beteendemönster, strukturer som delar människor i olika grupper. Och till denna uppdelning också hör att det skulle, att man låser individer vad gäller deras rättigheter, deras tillgång till det offentliga rummet eller vad det nu skulle kunna vara, om vi talar ett hem av privilegier, att det är själva den här uppdelningen som kan vara på biologiska eller kulturella grunder, men det är en uppdelning som skulle göra en skillnad, som också låser så att man inte får definiera sig ur det, utan man placeras dit. Ja. Jag måste uppskatta de här strukturella angreppssätten som ni tar på det här. För det tycker jag, förutom runt det här bordet, är inte så vi hanterar rasism i Sverige alls idag i debatten. Istället så har rasism kommit att ses som en kvalitet hos enskilda människor som antingen är på eller av. Alltså antingen är man rasist eller så är man inte det. Medan här pratar vi om en mekanism för social skiktning som också fördelar privilegier och makt utifrån rastillhörighet. Och det kan ju jämföras med någonting i stil med könsmaktsordning. Ja, visst. Och det är därför jag tycker det är så obegripligt ibland i Sverige, där vi hamnar i diskussioner kring omvänd rasism till exempel. Den här rasism som skulle komma från rasifierade människor mot vita människor. Men precis som det inte finns någon omvänd könsmaktsordning, så finns det ju ingen plats i världen idag där människor som inte är vita med stöd av en historisk, kulturell, social och ekonomisk kontext kan ta ifrån vita människor rättigheter och underordna dem. Och det där förstår vi inte i Sverige, utan man bara pekar på folk eller säger att det där är inte rasism, så stannar vi där. Men sen, jag tycker det är viktigt ändå att komma ihåg att begreppet rasism har historiskt också tolkats på ett annat sätt. Jag delar er uppfattning i och för sig, men man ska ha klart för sig att rasism var ju en vetenskap egentligen ända fram till 30-talet. Och under ganska lång tid från Carl von Linné och en del andra vetenskapsmän, så att vi får gå ända bak till 1700-talet när man börjar prata om att indela mänskligheten i raser.
Och det som skapar en del av förvirringen i dagens diskussion, det är ju att några fortfarande, när man talar om rasism, så menar de bara biologisk rasism. Mm. Och sen har vi gjort oss av med det efter kriget och erfarenheterna under andra världskriget och sagt att raser finns inte längre. Men när ni nu vidgar förståelsen av begreppet rasism, så är det ju en, det är ett annat rasismbegrepp egentligen än det som fanns på 30-talet och tidigare. Och det där är en del av förvirringen, för några håller fast vid den gamla tolkningen av vad rasism är för någonting. Men är det inte också så att det är mycket lättare att se rasism när vi har historiskt avstånd till det, eller om vi har geografiskt avstånd, till exempel att vi idag kan förbluffas över hur kunde man on earth stödja nationalsocialism, eller att vi förundras över kastsystemet i Indien. Men när vi börjar prata om rasifierade mönster i vårt eget samhälle, så är det ju svårare. Och jag tror att det här idén om att det någonting är tydlig rasism med någonting annat att diskutera, det ofta hänger ihop, att ju närmare oss själva, desto svårare är det att se problematiska mönster. Jag ser den här fixeringen vid rasbiologi lite som en strategi också för att ta bort diskussionen om rasism idag. För om man är ärlig, så är den moderna rasismen som vi känner idag, den är 500 år gammal. Mm. Och rasbiologin, det är bara en parentes i det här. Och det började med diskurser som hade genklang på den tiden när det begav sig. Den transatlantiska slavhandeln startade, det som kallades nya världen upptäcktes, om man skulle exploatera västra halvklotet och människor från Afrika som arbetskraft. Och då kunde man stödja sig på bibelberättelser som Hams förbannelse, att svarta människor är ättlingar till Kanan, då Noas förbannade sonson. Och sen så, det som också man inte får glömma, och det här kanske du vet mer än mig om, Helena, men just när det här hände, så var det precis samtidigt som man i Europa höll på att utveckla idéer om naturliga mänskliga rättigheter. Och samtidigt fanns den här nödvändigheten att exploatera andra människor. Så vi har upplysningsfilosofer som John Locke som pratar om mänskliga rättigheter, men samtidigt säger att människorna i västra halvklotet inte ska ha några rättigheter alls. Och inte ha rätt till att äga och inte ha rätt till frihet. Och att slavar, som var då svarta människor eller amerikanska urinvånare, de kan man döda på fläcken helt godtyckligt. Alltså jag skulle faktiskt sträcka mig lite längre tillbaka i tiden, för att alltså jag brukar ju dra upp det här med Descartes och 1600-talet och inkvisitionen och sådär. Och då hade ju Europa den här koloniala tåget in till Amerika då, till framförallt Sydamerika. Men och det var då redan man delade upp människor i sådana som hade själ och var människor, och sådana som saknade själ och alltså inte var människor, utan det var de vilda, så kallade. Va? Och där sätter man första liksom vetenskapliga stödet för att säga att vissa människor ska, eller vissa varelser ska omtuktas, ska exploateras, ska förslavas och så vidare. Va? Men det är väl inte för intet som vi ofta idag säger att raka motsatsen till rasism är när vi menar allvar med mänskliga rättigheter. Att vi ser, menar vi att alla människor är värdiga som människor och lika värdiga, då är det precis någonting som går på tvär mot rasism. Och till exempel det jag ofta talar om, att FNs förbud mot rasism är en sån väldigt stark markering just av de erfarenheter att vi under olika tider och på olika platser både kunde säga att människan är Guds finaste skapelse eller det finaste vi har, och samtidigt behandla människor illa. Och då gjorde man det genom att rasifiera bort mänsklighet hos människor. Jag tycker det är väldigt intressant att ingen av oss, när vi ska definiera rasism, säger att det är en fördom. Det tycker jag är väldigt bra att vi inte gör. För jag tycker att det är en väldigt ytlig bild av rasism. Jag tror det lite mer, eller hur? Nej, inte en fördom, men det är ändå, tycker jag, ett ganska tydligt förhållande att efter andra världskriget så etablerades en antirasistisk norm, vilket tar sig uttryck till exempel i att många människor som även vill ge uttryck för rasistiska åsikter gärna ändå börjar med att säga jag är inte rasist, men, och så kommer åsikterna. Och då måste man ändå förstå, hur kan de påstå att de inte är rasister? Hur kan många rasistiska organisationer gå ut och säga att nej, vi är inte rasistiska?
Och det undantag de gör då, menar jag, det är just den biologiska rasismen. Alltså de accepterar att vi finns bara en ras. Mm. Men det är helt riktigt som ni är inne på att när man då bestämmer sig för att vi har inte raser av människor utan vi är en ras, då börjar man dela in människor i etniciteter, vilket är ett väldigt oklart begrepp. Det kan handla om religion eller språk eller härkomst eller alla möjliga olika saker. Så att den här pressen som många känner att dela in människor i kategorier, den finns kvar. Och det är själva grunden, menar jag, för den här diskrimineringen. Alltså det är den som är skälet till att vi behöver hävda de mänskliga rättigheterna, som du säger. Och det, men det är intressant, det är börjar här, alltså att de mänskliga rättigheterna kommer ungefär samtidigt som den vetenskapliga rasismen. Och idag har vi lite grann översatt, har vi inte lite grann översatt det fortfarande, att vi ibland pratar faktiskt om mänskliga rättigheter som en europeisk kultur, eller hur? Precis. Alltså man kopplar fortfarande ihop de här rättigheterna som är universella, som inte ens hittades på egentligen i Europa. Utan västerländsk värdering. Ja, alltså det är någon slags västerländsk värdering eller kultur. Precis. Och då är man egentligen kvar i det där, fast man har bytt begreppsapparat. Rasismen kommer ju till och finns ju kvar som en slags nödvändighet för att fortsätta ett projekt av exploatering och underordning av andra människor. Och det råkade bara vara så att kring 1700-talet, 1800-talet så fick naturvetenskapen ett större inflytande över människor än kanske kyrkan hade haft tidigare. Och då flyttade de här diskussionerna in där. Så rasbiologin skapade inte rasismen, den kom bara till för att bekräfta någonting som redan fanns där. Idén om olika människors överordning och underordning efter ras. Ja, men jag håller inte riktigt. Sen försvann det efter andra världskriget. Men vi har varit väldigt kreativa på att ersätta det med frågor om rätt religion, rätt kultur, rätt mänskliga rättigheter och så vidare. Normer. Ja. Normer som ett folk har som skulle vara annorlunda. Men låt oss skilja då på kulturmöten som vi alla kan vara överens om är bra och antirasism som är någonting annat. Jag menar, det finns ju till exempel sådana här projekt där man tar rasifierade människor som bor i utsatta områden och sätter dem i möten med vita personer som bor i välbärda områden och så tar de en fika ihop och utbyter lite och sen så går den ena hem till sitt villaområde och lever sitt privilegierade liv och den andra går hem till orten och så kallar man det antirasism. Mm. Makt har inte utbytts, privilegierna har utbytts. Det där ställer inte jag upp på. Det är säkert trevligt. Ni talar om rasifierade människor, vad menar ni med det? Det är människor som i grund och botten inte är vita och som i en process. Men vad menar du med rasifierade? Det låter som någon har... Låt mig förklara då. Det är så här att man säger att idag pratar vi om ras i socialkonstruktivistisk mening. Och inte som en essens hos människor. Mm. Men vi vet att ras spelar roll för människors livsvillkor, möjligheter och hur de lever och så vidare. Hur ska man då förklara det? Jo, man förklarar det som en process där människor som upplevs ha en viss rasillhet, till exempel utifrån hudfärg, fenotypiska drag, bakgrund, språk eller vad du vill. Men framförallt hudfärg kan man säga. De rasifierar, säger man. Och då säger vi att de är rasifierade som ett sätt att ge erkännande åt att det här inte är en essens, men... Det är verkligt, så att det är en sån där... Och det är den logik som... att alla är rasifierade. I den rasistiska ordningen är du också, Bengt, rasifierad, som vit. Mm. Du är inte och då, vit egentligen, ni talar du är om... rosa och sådär. Så ja, det är sminkad och så nu. Men det vi talar om då, det är ju just den här tendensen som vi har att dela in människor i kategorier. Mm. Det är det man gör, rasifieringen är en sorts kategoriseringsprocess där vi delar in människor i kategorier. Ja, men inte bara kategorisering, utan det som är särskilt viktigt med i rasifieringsprocesser är att hela fördelningen av resurser och makt följer de föreställningar om just raser och hud, alltså med hudfärg som och därför tycker jag att det här begreppet strukturell rasdiskriminering som har börjat användas i Sverige de senaste åren är så otroligt viktigt att hålla fast vid. Det förlöjligas väldigt ofta, inte minst på liberala ledarsidor, som att det är meningslöst och att det innebär att alla människor är rasister. Och det är intressant, jag tycker att strukturell rasdiskriminering är ett otroligt bra verktyg för att förstå hur de här orättvisorna upprätthålls. Användbart, och hur liksom vi agerar, även vi som kallar oss antirasister, ibland eller lever i system där vi agerar och följer rasistiska normer, även om vi inte vill det, även om vi inte är medvetna om det. Alltså det finns ju studier om det där, om hur människor väljer bort då arbetssökande som kommer kanske från Mellanöstern eller Afrika. Mm. Och sen efteråt när de konfronteras med det här, de forskarna då, för att det är ett
det är ett case som forskarna gjort, då blir de helt förskräckta. Mm. Gjorde jag det? Och det, jag tycker det är så avslöjande av hur de här liksom, normerna, strukturerna, makten upprätthålls. Så jag tycker att begreppet är jätteviktigt att försvara. Det där begreppet har ju sin upprinnelse i en utredning som gjordes i England i slutet på 90-talet när man hade, det var en ung svart kille som hade blivit mördad. Mm. Och så försökte man ta reda på, finns det några rötägg hos polisen som står bakom det här? Men det fanns det inte, utan det visade sig att det, som han skriver, satt i väggarna ungefär hos polisen. Det vill säga alla agerade på samma sätt, och det är precis det du beskriver. Jag har skrivit en statlig utredning, en bok om det här som jag kallar Främlingsfienden inom oss. Och det jag ville säga med det är egentligen att det stora hotet, alltså det rasistiska hotet, vardagsrasismen, den kommer inte från de här extrema grupperna vi talar om, utan den kommer, hotet finns inom oss alla på något sätt. Vi bär på våra fördomar, vi har våra stereotypa föreställningar och vi agerar lite grann på det sätt som du. Men jag skulle inte säger. Ens förklara att säga att det är ett hot, utan det är tillstånd. Det är precis som maktordningen mellan män och kvinnor och ett klassamhälle. Men får jag fråga dig, varför använder du främlingsfientlighet istället för rasism i just den där boken? För att det har jag tänkt. Ja, när jag träffar Bengt ska jag fråga. Ja, nu får du chans. Jo, skälet var ju helt enkelt att jag fick direktiv från regeringen vad jag skulle göra, och då var min uppgift att se hur man kunde förstärka arbetet mot främlingsfientlighet. Mm. Men sen har jag ett ganska långt resonemang om begreppet främlingsfientlighet och begreppet rasism. Mm. Och jag skriver där, berättar hur man i en del statliga utredningar och också i en del forskningsrapporter använder det här snävare begreppet för rasism som jag talade om förut, det vill säga biologisk rasism. Och så åberopar jag en annan forskare som tyckte att främlingsfientlighet kunde vara ett användbart begrepp för att också fånga in till exempel religion och kultur och andra saker. Men vem är främlingen? Hur ser främlingen ut? Vad fyller främlingen? Det är inte det där eufemism för ras. Exakt, precis. Nej, inte ras. Alltså, jag tycker det finns främlingar. Det finns främlingar mitt ibland oss. Ta personer som utvecklingsstörda. De har behandlats som främlingar i det svenska samhället under lång tid, trots att de har fötts och uppstått mitt ibland oss som finns här. Grupper som har levt länge i Sverige har betraktats som främlingar. De har levt under andra regler, andra villkor än andra människor har gjort i Sverige. Än den stora majoriteten. Det är så begreppet används, tror jag. Som att liksom vända sig till människor utifrån funktionalitet. Men jag skulle vilja säga att jag vänder mig mot den här idén att kategorisering i sig är problemet. För kategoriserar vi hela tiden. Vi kategoriserar mellan blonda och brunetter och lång och kort. Och vad det nu må vara. Sen är det så att vissa kategoriseringar medför också skillnader i makt och inflytande och privilegier. Och de kategoriseringarna är viktiga att vi diskuterar när vi har en samhällspolitisk diskussion. Och när man gör det och tar upp sådant som till exempel kön, klass, ras, då får man då ibland från liberala ledarsidor höra att det är era klassificeringar som leder till de här problemen. När man försöker analysera ett samhällstillstånd. Jag har en ganska optimistisk berättelse faktiskt om Sverigedemokraternas framväxt. Den bygger på något slags optimistisk syn på hur samhället har förändrats. När jag var ung, 60-70-talet, då var ju rasismen, rasistiska stereotyper och föreställningar, de var ju öppna i samhället. Det var ju ingenting som var skambelagt. Folk kunde vräka ur sig vad som helst. Mm. När som helst, i klassrum och radioprogram och tv-program och föräldrar och lärare. Och det där trängdes långsamt ut någon gång under 90-talet kanske. Det trängdes ut ur strukturen, ur de politiska partierna. Mm. Det var inte okej längre att vara rasist i Moderaterna eller Socialdemokraterna eller i fackföreningsrörelsen eller i kyrkan. Utan det är liksom, de här människorna trängdes ut ur systemen. Mm. Och trängdes också ut ur det offentliga samtalet. För det var inte längre okej att säga vissa saker. Och till sist växte det behovet att de, för att hävda sin rätt som de uppfattade som att hävda de här rasistiska idéerna, så var man tvungen att bilda egna partier och strukturer. Så på mitt sätt så är det på något sätt, de trängdes ut ur det, de var inte längre normen, utan de trängdes ut ur vad man fick säga. Och då var man tvungen att organisera sig på egen hand för att hävda sina rasistiska idéer. Och då kommer de här partierna, och då kan de börja bilda opinionsbildning för sina rasistiska idéer, och då börjar de växa och då blir de farliga. Mm. Men i grunden är det liksom en utträngningsmekanism som har gjort att de har... Nej, förstår ni hur jag tänker? Jag tycker det är intressant. Jag är inte alls säker. Jag tycker det är väldigt intressant, för att jag har hört till dem också som inte söker någon slags
problem bakom de här gruppernas samväxt. Jag tror helt enkelt att det är så här att det tilltalar den här politiken, den rasistiska politiken, tilltalar människor. Därför väljer de Sverigedemokraterna på ett väldigt informerat sätt. Det är ingen som har blivit lurad. Och om det vore så har ju så mycket avslöjats om de här, så det är inte klokt. De är mer informerade än de som röstar på Socialdemokraterna. Absolut. Men vi står ju här och sitter här och säger att rasism är någonting som genomsyrar samhället, som strukturerar samhället, som påverkar våra liv. Varför skulle det vara så orimligt att rasism tilltalar ett segment av den vita befolkningen? Och de vill rösta på det här. För vad Sverigedemokraterna faktiskt gör ändå är att de signalerar att Sverige ska vara ett land för vita västeuropeer. Mm. Den bättre gruppen, den bättre rasen, med olika ord. Och det kan tilltala människor att få upplyftas på det här sättet. Vi ser in på andras bekostnad, men varför inte? Varför ska vi vara så chockerade över att det kan vara på det sättet? För att vi trodde att vi hade kommit längre än så här. Det intressanta är att man har gjort de här under flera decennier och det är trenden som är intressant. Man svarar på samma fråga och då ökar det positiva inställningen till invandring. Positiva inställningen till det mångkulturella samhället, vad det nu ökar. Islamofobin minskar faktiskt i de här svaren. Ja, det kan det är trenden, det är trenden som är intressant. Ja, men samma fråga blir inte samma fråga över tid. Nej, och det här tror jag att vi borde vara mer skeptiska till. Mm. Mm. Att om vi ställer samma fråga till människor över tid, då uppfattas inte det som samma fråga. Jag tänker till exempel att jag med mina studenter diskuterade någon gång en undersökning där man på allvar alltså frågade svenska gymnasiestudenter om de tänker sig bo grannar med hyggliga muslimer. Och positivt svar på den här frågan skulle indikera toleransen. Och det här är ju verkligen en parodi på tolerans. Ja, för att om min granne, svar, men om, exakt, precis. Om min granne är hygglig muslim, vad är det jag ska tolerera hos min granne i så fall? Så att jag tror att vi behöver verkligen instrument som är säkrare för att människor vänjer sig till olika diskurser och de lär sig konventionerna, de lär sig, nu tar jag människor, men vi lär oss vad som säger går hem. Hur svarar jag för att så att säga har god självkänsla? Och så att jag tror att vi behöver, jag håller med dig om jag förstår vad du hintar om att. Och en sak som jag tycker också vi ska tänka på, det är den här förklaringen om ekonomiska faktorer bara. För att det har ju visat sig att det är människor ur alla segment i samhället som röstar på de här partierna. Och det har visat sig att i länder där ekonomin går som tåget, som Norge, så hamnar de i regeringen. Nederländerna, Danmark. Ja visst. Så vi måste, och sen också slutligen, det ligger säkert någonting i det du säger. Men om det nu är så att när människor möter motgångar, när vita människor i Sverige möter motgångar, så reagerar de med att rösta på och stödja rasistisk politik, då hade vi ett problem till att börja med. Mm. Om enda sättet att hålla de här människorna borta från rasismen, det är att de har det bra. Mm. Det tycker jag man har problem till att börja. Det är en viktig diskussion därför att jag tycker att det finns en väldigt enkel förklaring som ibland presenteras. Att, ja, det beror på att de sociala klyftorna har ökat, välfärdsstaten har urholkats och rasismen växer. Alltså jag menar nog att det här vi har pratat om, de här rasistiska strukturerna, de lever sitt eget liv. Och de har sin egen liksom, precis, grund i Europas långa historia. Ja, men så att man kan inte att riktigt bara förklara dem med kris. Nej, absolut inte. Men däremot så tycker jag att när vi ställer frågan, vad var vi bättre på 60-70-talet? Mm. Var det antirasismen eller var det välfärdsbyggande? Jag har en idé. För mig är frågan, svaret ganska enkelt. Vi var inte bättre på antirasismen. Men där har jag en helt annan uppfattning. Men vi var bättre på att bygga upp ett välfärdssamhälle. Ja, och bara en liten grej innan. Att du, Kitima, och jag och du, Elena, sitter här och diskuterar den här frågan i public service, så att säga. Bästa sändningstid, hoppas jag. Är ju, tror ni att det där skulle vara möjligt i Norge eller i Danmark? Jag tror att det har med en blandning av välfärdspolitik och en ganska generös invandringspolitik på 70-talet som gjorde att alltså, de personer som kom ju från utomeuropeiska länder som flyktingar till Sverige hade möjligheter att gå in i de här samhällsstrukturerna, skaffa sig utbildning, skaffa sig så att säga, positioner i samhället som gör att
vi idag har en röst helt enkelt. För jag tycker inte att det vita Sverige ska ta till sig så att säga pundus för en avancerad antirasistisk... Jag tror att vi som Kitimba kallar rasifierade, vi som kommer från andra länder, vi har ju varit starka i att bilda opinion. Det är helt rätt. Därför att vi har ju ändå liksom kommit in i vita positioner. Vi har ytterligare en hypotes om 60- och 70-talet jämförande med vad som hände i det senaste valrörelsen. Jag tror att det man var bättre på 60- och 70-talet, det är ideologiska diskussioner. Det som vi nu ser, inte bara i Sverige, det globalt fenomen, det är att vi avideologiserar politiska diskussioner så att väljaren, partierna lägger sig så nära det de uppfattar vara opinion och inte driver sina ideologiska frågor. De vågar inte presentera sina politiska ideologiska visioner av ett gott samhälle. Absolut. Och sen kommer ett parti som har en vision. Det må vara korkat, men det är ändå en vision, och till på det tillkommer att det är enkel. Det är enkel att ta ställning för det mot det. Och så tar vi minska på migrationen så pensionerar får det bättre. Mm. Det ser ju ideologiskt ut. Och så har vi klassiska partier som inte törs ta i ideologiska frågor. Och de lägger sig så nära varandra, och här blir det 2% och här blir 3,5%. Ideologiska frågor blir teknokratiska. Jag tycker det kan ligga något i... Alltså jag delar ganska mycket din uppfattning om den här bristen på ideologisk debatt nu, men jag delar inte din och i viss mån Pers uppfattning om att det har blivit mycket sämre sen 60- och 70-talet. Jag tycker inte att det är så. Jag tycker inte att den verkligheten stämmer. När det gäller välfärden, ekonomin. Aha, okay. Man ska ändå komma ihåg att idag är Sverige ett av de länder som har klarat sig bäst när vi har haft en internationell kris. Mm. Så jag tycker inte man kan förklara den här uppgången med det. Däremot är det klart att i alla lägen så finns det ju brister och så i samhället, och det finns de som önskar sig mer. De ökade klyftorna är ju väldigt väsentliga, för att i högre grad än någonsin skulle jag säga att den här fattigdomen nu i Sverige, den är rasifierad. Statsministern sa det själv, etniska svenskar är inte arbetslösa, har det inte så illa. Så vi har en grupp människor som har tagit på sig bördan av att vara arbetslösa och vara fattiga i det här kapitalistiska paradigmet. Det skulle man faktiskt kunna vara glada för som vita svenskar. Men på ett annat sätt också så vill jag ändå bygga vidare på det här att i takt med att, för det är också en grej, just att vi kan sitta runt det här bordet och vara med i den här diskussionen. Och det skaver hos vissa människor, ska man veta. Och i takt med att vi då tar för oss mer, har inflytande och delaktighet i det här samhället, så kan polariseringen snarare växa än minska. Så i den meningen det blir mindre rasistiskt att vi får mer makt och inflytande, desto mer förbannade och rasistiska kan människor känna sig. Det måste man ha klart för sig. För det är en parallell till kvinnors frigörelse. Mm-hmm. Att en del män blir mer och mer förbannade ju starkare kvinnor blir i samhällsdebatten. Men sen är det också att när de här partierna finns i Europa, de här rasistiska etnonationella partierna, och börjar bilda opinion, då aktiverar ju de, om vi tar vi tillbaka där vi började här samtalet, de aktiverar en otroligt lång central idéhistoria i Europa som vi inte har lagt bakom oss. Alltså nationalismen, rasfilosofin, rasismen, hela det här paketet med idéer, det aktiverar ju dem igen. Och de berör ju, det är inte en extremism, de berör faktiskt en huvudfåra i Europas idéhistoria. Och det är det jag tror inte riktigt vi har fattat. Mm. Utan vi tror att de är någon slags lunatics långt ute på kanten. Mm. Men de är precis mitt i Europas historia. Och det är det som gör dem så svåra, tror jag, att bemöta och besegra. Men där är det väldigt viktigt att vi tar med oss historisk kunskap, för att det är lätt att glömma att när nationalsocialism växte i Tyskland, då var det ju inte extrema våldsamma människor. Det var ju professorer vid finaste universitet och belevade och intelligenta. Mm. Så att, och där tror jag att vi inte ska förenkla bild av rasism och tro att det är... så att säga, frodas i det extrema. Och det är väldigt viktigt att fundera på. Och här finns det ju skrämmande likheter, tycker jag, att man, när man börjar blanda ihop all slags extremism. För att jag vill mena att det speciella med rasismen är det ofta inte alls är extrem. När vi talar om sekularisering idag så vet vi ju att när man sekulariseras så sekulariseras man ju inte
från största allmänhet, utan man sekulariseras från sitt eget arv. Så att vi förvaltar det kristna arvet i olika former. Och det är inget att skämmas för. Problemet skulle jag säga är att när vi inte kan erkänna den andres rätt att på samma sätt förvalta sitt arv på olika sätt. Mm. När vi inbillar oss att det går att vara fri från det kristna arvet, vilket det inte gör. Medan vi ställer krav på andra att de inte kan till exempel på olika sätt förvalta det muslimska arvet. Och en annan sak som jag tror är viktigt här är att vi är en del av den globala världen. Så man kan ju inte i dagens situation se Sverige som isolerat samhälle, för det är det ju inte. Så jag tror till exempel att islamofobi, som är ju klart en form av rasism, men ett globalt fenomen. Där det är Sverige som ett rikt, stabilt land, en del av den globala världen. Där islam idag är objekt för global rasifiering. Men jag skulle säga att det finns ett problem här, tycker jag, i synen på religionen. Och det kanske inte, det är inte sekulariseringen, men det är ett slags önskemål eller krav att religion... Man får vara religiös så länge man är det privat. Exakt. Och det funkar hyfsat för kristna. Men för andra religioner, vissa andra religioner fungerar inte alls. För man behöver manifestera ett liv i sanning i det offentliga livet. Alltså när man rör sig på gatan, när man sitter här och pratar. När man lever sitt liv, när man handlar i affären, behöver man liksom göra vissa handlingar för att bekräfta att man lever i sanning enligt sin övertygelse. Och då slår hela det svenska samhället, eller europeiska samhällena, bakut och blir livrädda när de ser en huvudduk eller någonting annat. Krav på viss mathållning. Alltså så fort religionen kliver ut i det offentliga rummet och kräver, ja, vi finnas här. Mm. Då slår det till någonting. Men jag tror också vi måste ändå koppla det här till vår samtid och hur religion, när man bestämt islam, har blivit definitionen på det som tidigare var en invandrare eller en person som inte var vit och så vidare. Och man kan inte längre säga den här personen är inte okej för den är inte vit. Man kan inte säga den här personen är inte okej för de här kulturerna är inte okej. Men man kan säga den här religionen är inte okej. För religion heter det att man väljer. Men det är ändå en form av rasifiering. Och sen så har det här blivit så otroligt viktigt. Bara 20 år. Jag menar, för 20 år sedan så var det ingen som definierade människor i de termerna i Sverige. Idag är ju diskussionen om muslimer, när man då ska diskutera främlingar eller invandrare. Vad beror det på? Och då får sådana här saker som du beskriver här, Per, som egentligen är triviala saker. Ja. Som att någon bär en huvudduk, någon hälsar så här, någon missar simundervisningen, vilket pojkar och flickor gör hela tiden av tusen anledningar och så vidare. Det blir värsta grejen. Och då måste vi se det i den kontexten. Och jag tror att det är utan tvekan så att det finns en otrolig... rasistiskt tryck som fokuserar på islam idag, och det går jättebra. Det är så otroligt fascinerande då, hur sättet att tala om rasism eller i rasistiska termer hela tiden byter skepnad och byter språk direkt, och det är så halt liksom. Och nu är det, precis som du säger, nu är det religion jätteviktigt för de här rasistiska diskurserna. Det är verkligen, och vad blir nästa då när inte det heller fungerar? Sen tycker jag ändå att de här 50% vi hörde, det är ju väldigt många som då har negativ inställning till islam, men siffran var betydligt högre om man går 10-20 år tillbaka i tiden. Och det tror jag beror på att det är väldigt många fler människor idag som har träffat muslimer. Till exempel i slöja eller träffat dem på arbetsplatser och sådär. Så att när man hade väldigt höga siffror där man hade var oförstående för islam, då tror jag att det berodde mycket på okunskap. Jag tror fortfarande de här 50% speglar väldigt mycket okunskap om det här. Och naturligtvis, vilket ju inte är så konstigt, att man blickar ut vad som sker i Mellanöstern idag, och så tolkar man det så att det här är det enda tänkbara uttrycket för islam. Alltså måste vi få samma sak här. Men vi kan ju se, även om man nere i Mellanöstern i många stater är både tveksam till demokrati och till en sekulär stat som tillåter många olika trosuppfattningar, så lever ju muslimer i västvärlden i sekulära stater i huvudsak. Man kan ha synpunkter på hur sekulära de är, men ändå stater som tillåter olika trosuppfattningar. Och jag tror ju för min del att en sekulär stat är ett villkor för att man ska kunna ha olika trosuppfattningar sida vid sida i samma samhälle. Så att Sverige är inte idealet på något sätt, vi kan bli bättre, men vi tillhör ändå en av de mer sekulära staterna i världen. De som har drivit det längst rent konstitutionellt är USA, och
där frodas ju olika religioner sida vid sida. Men fast jag tror inte att vi är så oense för att man, jag tror inte att någon av oss argumenterar mot sekulär stat, men det är inte detsamma som sekularism. Mm. För att jag tror att det du Per sa, det handlade inte om att du skulle plädera för att staten skulle bli religiös, utan frågan var ju mer att vi problematiserar sekularismen som säger att du får behålla dina religiösa uppfattningar så att säga för dig själv privat och absolut inte få visa dem i det offentliga politiska rummet. Och inte störa mig. Ja, men så långt. Vad är det för sekularism som går så långt? Som man säger? Det är franska. Ja, men franska är ju ett undantag tycker jag. Håller med om att de och Belgien möjligen har gått väldigt långt i lagstiftning, förbjudit slöja på offentliga platser i skola och sådana saker. Och jag tycker det går långt utöver vad som är rimligt att göra. Alla religiösa handlingar kan inte vara tillåtna i något samhälle. Vi sätter gränser i Sverige också. Men på den punkten har man gått för långt därför att det påverkar ingen annan människas frihet. Det skadar ingen annan människa om någon går ute med slöja. Bara säga när vi kör, jag har varit i tv-program där folk inte vet vad de håller på med, men jag kan inte mer än folk använder n-ordet och uttalar det. Utan då talar vi om det som n-ordet, annars så är det pass för mig. Okej. Jag får ofta höra kritik emot att man driver kritik av typ figurer som Lilla Hjärtat eller rasistiska stereotyper i olika sammanhang. Och jag blir förbannad när jag får den kritiken. För jag tycker det är jätteviktigt att diskutera och driva de här frågorna. För det finns samband mellan de här små figurerna, varumärkena och de här stora strukturerna vi talar om. Och ser man inte det, då tycker inte jag att de har inte förstått hur normer bildas och upprätthålls och hur förtryck reproduceras. Det är ju ofta de här små detaljerna. Det finns en avhandling för några år sedan som handlade om journalistik där en forskare hade läst notiser i stort sett i dagstidningarna och hur då så kallade invandrare framställdes. Och där visade man hur de just rasifierades i dessa små detaljer. Och det är precis likadant med de här godispaketen och barnboksfigurerna. Så jag tycker det, jag fattar inte. Jag skiter i om en del blir alienerade. Vi måste kritisera sånt här. Man kan inte lägga sig platt. Man måste säga sanningen. Alltså det här med att man ska liksom, att man ska respektera konstens tid och så vidare. Alltså jag tycker att för mig är det, jag kan ha en massa argument om varför intellektuellt är det rätt att ta bort saker som är besvärliga, men för mig är det absolut största, viktigaste argumentet är det är känslomässiga. För att jag vill inte att mina barnbarn ska behöva läsa de här böckerna och se sig själva representerade som den andre, den sämre, den elake, den opolitlige och så vidare. Jag vet inte, Irene, vad jag tänker ibland. Att jag har växt upp med de här barnberättelserna och sagorna och filmerna. Alltså det har ju gjort mig handikappad, alltså emotionellt och politiskt handikappad. Det har inskränkt min människosyn. Ja. Och jag har varit tvungen att under mitt liv på något sätt befria mig från det där. Och jag säger precis som du, det ska inte mina barn behöva vara med om. Nej, precis. Man ska kunna leva i en fri värld. Och det är det man undrar ibland. Vad har man för ambitioner om uppfostran av de egna barnen trots att de är vita svenskar så att säga? Ska det vara okej att de också ska få den typen av normalisering av liksom, diskriminering? Men det jag funderar på det är att jag håller med. Det jag bara funderar på att skulle det kunna finnas risk med att vi så att säga lägger fokus på det som vi egentligen redan har förstått? Och det skulle kunna frånta fokus och energi från det som är dagens utmaning. Det må vara så, men är det inte en risk som är värd att ta när det handlar om hur barn ska kunna spegla sig i de där personerna? Och det är inte heller riktigt rasifierade människor som avgör att de här sakerna leder till sådana diskussioner. För det här slår an någon slags nerv hos vita svenskar, och det vet media och liknande. Så de här sakerna lyfts ju upp till de här proportionerna. Men jag är ändå fascinerad att följa de här diskussionerna och liksom konstatera hur pass mycket ändå Sverige är konstruerat för vita människor i kulturen, för deras konsumtion, för deras välbefinnande.
Och vilka märkliga argument som kan stiga upp till ytan från människor som vill bevaka privilegiet att ta ifrån andra mänsklighet med hjälp av ord och uttryck. Mm. Va? Och då heter det helt plötsligt att vi måste bevara konsten i den här senaste Pippi-debatten från människor som va? Konsten? Alltså, vi har ju haft liksom ett klippt filmer genom den här censurmyndigheten i Sverige fram till 2011 lades den ner. Och det fanns ju de som gärna tyckte att vuxna människor kunde se skräckfilm om de ville. Men jag har aldrig hört att man pratar om skräckfilmskaparna som konstnärer, att man inte ska ta bort någonting. Men nu kommer det de här diskussionerna. Och ja, det är ju bara att konstatera att Sverige har ett enormt problem. Och det är väl väldigt bra kriterium som jag tror att vi med fördel kan använda om vi tänker, liksom, är det rasism, är det inte? Och det är en väldigt bra fråga att ställa till oss själva varje gång. Skulle vi behandla det på samma sätt om det handlade om någonting annat? Och det är väl egentligen det klassiska kriteriet, lika behandling. Och så det skulle bli, det skulle på tal om just lika behandling, det finns ju någon som pratar om man drar gränserna på det här sättet, vad kommer nästa gräns? Men i själva verket det är så att gränsdragningar görs ju hela tiden. Alltså, du får ju inte bara säga vad du vill, uttrycka vad du vill, det finns lagar kring det och så vidare. Och det är en stor del också i det här ratificerade rummet som Sverigedemokraterna har skapat, när man då ställer retoriska frågor. Yeah. Till exempel, får vi inte kritisera islam? Yeah. Får vi inte göra det? Har vi inte yttrandefrihet? Det är ju retoriska frågor. Vi får kritisera islam. Vi gör det. Ja, det. Och det är inte det att vi har yttrandefrihet. Vi är ju hur skyddade som helst. Men sen kränker man svaga grupper, socialt svaga, inte som individer. Och så kommer man med den här retoriska frågan. Och det är väl det som det skulle vara väldigt, i alla fall, framkomlig strategi. Att man hela tiden påminner oss själva. Att vi censurerar oss hela tiden. Vi vet precis, eller många gånger så vet vi vad som är konventioner i samhället. Hur behandlar vi liknande saker. Men då framstår de ju annorlunda. Sen finns det ju mer komplicerade frågor. Naturligtvis än Pippi och varumärken på godispaket som Shakespeares pjäser. Och antisemitiska stereotyper i dem. Som då är rasistiska stereotyper. Hur gör vi med dem? Ja, och då är ju kravet att den som sätter upp de här pjäserna måste förhålla sig till detta. Och fundera på det och hantera det på det sättet. Man kan inte klippa ut hur som helst. Men man måste på något sätt förhålla sig till det. Men Elena, problemet är väl hur människor som bor i ett land på territorium, hur viet definieras. Mm. Och problemet är att för oss att definieras viet utanför en gemensam kultur eller ras eller etnicitet. Eller ja. Men och det är den meningen att för oss att den är en del av rasfilosofins historia. Man kan inte tänka sig nationalism utan rasism. Men det finns ju en alternativ sätt att definiera det här viet. Mm. Och det är ju lojalitet med konstitutionen, med lagarna, med rättigheterna. Mm. Mm. Alltså en konstitutionell patriotism som Jürgen Habermas kallar det för. Mm. Och det är ju det vi måste ställa om till. Mm. Och det tror jag är helt nödvändigt. Och då kan man tala om liksom ett land som skulle kunna fungera med öppna gränser, invandring på ett helt annat sätt. Men så länge vi har det här nationalstatliga konceptet, då... Grejen med integration samtidigt är att det är någonting, en process som pågår för evigt. Människor som är rasifierade är ju alltid i någon mening föremål för integrationspolitik. Och när det händer någonting, när de beter sig på ett asocialt sätt eller när de lever på utsatt område eller vad som helst, då är det ett resultat av en misslyckad integrationspolitik. Medan som andra svenskar är utsatta, fattiga eller vad det är, då är det någonting annat som måste åtgärdas. Men för en sak är ju integration i meningen att vi vill föra någon sorts politik som gör att alla känner sig framgångsrika, lyckliga och sådär. Men det är väldigt viktigt att komma ihåg det perspektiv som till exempel en flyktinginvandrare till Sverige har. Alltså, där är ju alternativet för dem är ofta sämre. Så även om allting inte är bra i Sverige, även om de inte har jobb i Sverige, även om de bor på ett ställe de inte vill, alltså det finns saker som vi kan uppfatta som negativa för att det svenska samhället ska fungera väl, så måste man från deras perspektiv ändå se vad är deras alternativ. Så när man ibland talar om misslyckad integrationspolitik och säger att och då tycker man att eftersom den är misslyckad så skulle vi kunna skicka tillbaka flyktingar, vi skulle kunna stoppa flyktingar, då bortser man ifrån alternativet, tycker jag. Sen är det en annan sak att vi har en hög ambition
i Sverige att människor ska kunna känna sig väl till rätta, de ska få jobb och sådana saker. Det ska vi också ha, men vi får aldrig glömma det andra perspektivet, tycker Nej, jag. Nej, men samtidigt så kan en acceptans av det du säger, Bengt, tycker jag kan man läsa också som ett rättfärdigande av diskrimineringsprinciperna. Alltså att det är ju... Absolut inte. Varför då? Ja, därför att om de skulle vara mycket, det skulle vara mycket sämre för dem att inte alls ha kunnat komma till Sverige. Alltså då accepterar vi tanken att det ska finnas A, B och C-lägen, så att säga. Ja, men det är verkligen inte därför att alternativet är sämre. Det är verkligen inte det jag försvarar, utan jag tycker tvärtom man ska ha höga mål när det gäller hur människor finner sig till rätta i Sverige och vilka chanser de får i Sverige. Men om du förklarar att integrationspolitiken är misslyckad, då måste du också ha det andra perspektivet med i bilden. Därför att den slutsats... Jag säger inte att integrationspolitiken är misslyckad, för jag tror inte att integrationspolitiken leder egentligen någon vart. Det är det jag försöker säga, att det är fel att formulera problemet som ett problem om integration. Alltså för det är också återigen en form av eufemism för att inte prata om vad problemet egentligen handlar om, som är rasdiskriminering och hela strukturella system av diskriminering. Samtidigt så pratar jag... man om integration. Och vi har ju ingen sån jämlikhetsdebatt i Sverige, utan den närsätts helt och hållet med en debatt om integrationspolitik och flyktingmottagning. Ja. Nej, men det är väl en utmärkt förslag att man skulle utgå ifrån att föra det som en jämlikhetsdebatt. Ja. Men ändå är det ju så naturligtvis att kommer en person som flykting från Syrien till Sverige så är det ett antal hinder som man måste övervinna innan den här personen finns till rätta. Men det är en annan fråga som förväxlas med frågan om jämlikhet. Mm. Och vi sitter ju här i en kontext där vi diskuterar rasism, där det här har kidnappat diskussionen om rasism och ojämlikhet i Sverige med utgångspunkt i ras kan bara förstås som ett integrationspolitiskt misslyckande. Mm. Och då när man går in på det där, då är det någonting också med de här människorna som inte har hjälpt till att integreras. Men om du tänker bort rasismen, skulle du inte se att den här personen som kommer som flykting från Syrien ändå behöver... Att det är ett hinder som måste övervinnas innan de har funnit sig till rätta i Sverige. Absolut. Vi har ingenting med rasism. Men det är inte förklaring på för människor som bor 10, 20 eller 30 år eller är födda i Sverige. Nej, men det är inte de jag pratar om nu. Det är de som kommer som flyktingar idag. Man pratar fortfarande om andra, tredje, fjärde generationen. Det jag tycker är problemet med integrationspolitiska begreppet eller konceptet, det är ju att det alltid glider över i kulturfrågor. Mm. Och det tycker jag, det där är ett europeiskt fenomen som är väldigt svårt att förlika med. Att vi i Europa så blir människor väldigt lätt irriterade över hur andra människor lever. Alltså det är så att vi ska alltid lägga oss i andra människors sätt att leva i Europa. Jag vet inte varför det är så. Åker man bara till USA så finns det en helt annan attityd, på gott och ont, att man bara låter folk vara i fred. Låt dem vara. Och det är på gott och ont, vill jag säga. Men ibland så känner jag att i Europa och i Sverige skulle vi verkligen behöva lite grann den här distansen. Att, ja, men låt dem vara. Jag håller med dig. Hitta sina egna vägar fram genom samhället. Vi ska vara antirasister, mänskliga rättigheter. Men acceptera att människor lever sina liv olika. Men jag tror att det finns... Det saknas ju så. Min poäng handlar om att vi ofta använder den andra för att få en bild av oss själva som skulle vara bättre och finare. Och det tror jag är... Kanske också en del i när människor sympatiserar med såna här rasistiska grupper som Sverigedemokrater och de som är ännu mer extrema. Det är att man får en självbild som man annars inte skulle få. För att, jag menar, för att kalla sig demokrat, då måste man ju leverera. Mm. Mm. Men om man kallar sig demokrat bara för att man antar att någon annan är mindre demokrat. För säg till exempel, om vi skulle säga, vi är ett jämställt land, men titta på löner. Titta, varför känner till exempel fortfarande kvinnliga professorer mindre än manliga? Mm. Då måste vi leverera. Men då istället kan vi säga att vi är ett jämställt land för att kolla på muslimerna. De tar inte kvinnorna i hand. Och det här är ju någonting som vi vet från historien att så fungerar den självgoda internationella identiteten. Den här integrationsidén eller assimileringsanpassningsidén, det spelar ingen roll vad människor gör, för det här går ju tillbaka på ras. Det tar ju aldrig slut. Det finns alltid någonting som fattas. Medan vita människor per definition har
tillräckligt av allt det som man ska ha, demokrati, jämställdhet och... Men det drabbar ju även många vita människor. Så att det vilka inte då? Bara... Vilka tänker vi på då? Ja, ta syrierna, de är väl inte särskilt svarta? Jo, de är rasifierade, de är inte vita. Ja, fast det är klart... Det är så när vi talar. Jag var aktiv på 90-talet när det kom hit många jugoslaver. Tycker att de är tillräckligt vita? Nej, men det är de är rasifierade. Men det är en annan sak. Det är därför rasifieringsbegreppet är så otroligt intressant. Därför att om vi går tillbaka till när vi var för 20 år sedan då, när greker, jugoslaver kom till Sverige, då var ju de rasifierade. De var svartskallarna. De var det. De är kanske inte riktigt det längre, för det förändras. Det där rasifieringsbegreppet är dynamiskt, det förändras hela tiden. Ja, alltså jag är tveksam till själva begreppet. Nej, jag tycker det är men vi ska inte göra det svårare än det är. Alltså, när vi pratar syrier så ska vi inte tro att det här inte är människor som inte betecknas som svartskallar eller liknande, för visst är det så. Och det är det jag pratar om. De människorna kommer aldrig i det här assimileringsparadigmet att nå fram. Det kommer därför alltid det, finnas något som det saknas. Det är det som gör A-laget och B-laget. Därför att det är ett tillhörande som förnekas per definition. Integration i Europa är ett omöjligt projekt därför att det handlar egentligen inte. Det handlar om, precis som du sa, Elena, det handlar om att förstärka och bekräfta den självgoda identiteten, att markera skillnaden mellan vi och dem. Så de måste alltid finnas för att det här viet ska kunna matas med nya meningar hela tiden. Ett gott samhälle är ett samhälle där vi inte kategoriserar människor, rasifierar, om ni nu föredrar det uttrycket. Det är precis det som är problemet, att vi gör det, att vi skapar det här vi och dem, och vi hela tiden gör vi det. Vi tillskriver grupper av människor egenskaper som de inte har. Ibland är det naturligt att dela in människor på olika sätt. Vi kategoriserar pensionärer eller barnfamiljer därför att de ska ha vissa sociala förmåner. Men de tillskriver ju inte egenskaper. Vi tror inte att barnfamiljer och pensionärer har några gemensamma egenskaper allihop, utan de är olika. Och på samma sätt är det med andra grupper, om man råkar komma från Syrien eller om man råkar ha en viss hudfärg eller något annat som spelar in, så är ju de människorna individer. Och problemet med all kategorisering är att man bortser från att det är individer. Man tillskriver kategorin gemensamma egenskaper som de inte alls har. Men det är riktigt, men då närmar vi oss en annan fråga som är väldigt intressant. Och det är den som så kallade identitetspolitiken som jag alltid hamnar i försvarsposition och måste försvara. För det finns också ögonblick där människor som är förtryckta eller nedtryckta eller marginaliserade i samhället måste slå tillbaka för att få sina rättigheter. Och det finns bara, det kan man inte göra som individ, Bengt. Man kan faktiskt inte det. Man kan bara göra det genom att formulera ett vi och en gemenskap och ett kollektivt handlande. Det håller jag med om. Och då skapar man den här gemensamma identiteten. Jag håller med om det. På gott och ont. Men Per, när man har uppnått det, jag håller med om det. Man kan vara förtryckt på grund av en viss egenskap, att man inte talar svenska tillräckligt bra eller någonting annat. Det kan man vara. Och det förstår jag också, att det kollektivet slåss för sina rättigheter, precis som kvinnor slogs för rösträtt om vi går 100 år tillbaka. Exakt. Men när kvinnorna hade nått det målet, då gick de mot olika håll. Så tror jag att en av de bästa sätten att vara antirasist är att driva samhällskritik, identifiera missförhållanden, orättvisor, den strukturella rasdiskrimineringen och kritisera den och inte acceptera den. Det tror jag är jätteviktigt. Inte stirra sig blind på ett speciellt parti utan på samhället, blicken på samhället. Det andra jag skulle vilja göra, det är mer offensivt då, kan man säga, förändra. Jag tror att synen på vad Sverige är för någonting behöver förändras, och ett sätt att göra det, ett instrument, är medborgarskapet. Att vi behöver fundera igenom medborgarskapet i Sverige och öppna upp det. Alltså hitta vägar för papperslösa till exempel till rättigheter och medborgarskap. Otroligt viktigt. De jobbar här, sliter, vill tillhöra Sverige. De måste få ett hopp om att få rättigheter och få tillhöra Sverige. Och det andra är också att jag ska också ha den amerikanska principen på medborgarskapet. Barn som föds i Sverige, oavsett föräldrarnas status, ska erbjudas svenskt medborgarskap. Alltså jag tror vi måste ha ett mycket, mycket mer öppet och inkluderande medborgarskap som fungerar i en värld med migrationsrörelser, flyktingar, öppna gränser. De öppna gränserna måste gälla alla och de måste vara kopplade till rättigheter. Så börja med medborgarskapet. Alltså. Mm. Jag tycker det Per säger är jättebra. Jag tycker också att det här med medborgarskapet är en väldigt central fråga. Och sen är det här som jag har försökt att tala om, nämligen
vår tendens, och den gäller oss alla faktiskt, inte bara personer som vi uttecknar som rasister, att dela in människor i kategorier, att väldigt lätt tillskriva människor som tillhör olika grupper där man kan ha haft ett visst kriterium, språk, tro eller något annat som urvalsgrund, att tillskriva de andra egenskaperna de har, utan se individerna. Ingen kan placeras in i en kategori där man generellt kan säga att de har vissa uppfattningar. Det tycker jag är väldigt centralt. På varenda individuell position vi befinner oss måste vi, för att kunna verkligen ha rätten att kalla oss antirasister, att göra någonting aktivt mot rasism. Inte bara sitta hemma och säga nej, ja, det där tycker inte om. Jag är emot rasism. Det är lite, den bekväma tiden tror jag måste vara slut. Jag tror att mer ideologisk politik skulle öppna upp det politiska rummet och krympa det för de som vill artikulera de val som vi gör i termer av identitet, vi och dem, svenskhet och så vidare. Mm. Ja, för mig som svart man är det väldigt enkelt på ett sätt att se vad man måste göra, för att det är bara att följa exemplet från mina förfäder som tack vare deras kamp mot slaveri och kolonialism så kan jag vara här och inte befinna mig i bojor eller under kolonialt förtryck. Det existerar någon mening idag också. Så att vi måste göra, för vi kan inte välja om vi ska vara i den här kampen eller inte. Det är ju bara hela tiden påtala och peka ut rasismen överallt där den är. Aldrig anpassa oss till status quo och liksom försöka, om vi gör så kommer det här hända om vi gör så, utan aktivism, intellektuellt utmana, ständigt vara på mot rasismen där den dyker upp och finns. Mm. Och det är verkligen det i slutändan tror jag som kommer förändra, och det finns ju absolut utrymme för andra människor, vita människor med solidaritet att bidra till det där, men i slutändan tror jag att det är rasifierade människor själva som kan liksom förändra historien. Och det är någonting som vi inte alltid hänger med på. Speciellt lite i Sverige, där vi väntar väldigt mycket på att bli räddade, hjälpta av ett samhälle som säger till oss liksom, att vi fixar det här. Så det tror jag på. Mm. Det finns så många olika infallsvinklar. Alltså, antirasister är väldigt olika, och den diskussionen mellan antirasister är så spännande. Det är inte, frågan är inte rasister mot antirasister, utan det finns liksom en enorm diskussion mellan antirasister helt enkelt. Och det är väldigt inkluderande tycker jag också. Sällan man får chansen att prata till punkt på det här sättet. Det är ett så viktigt ämne i tv, och jag hoppas att det når fram till tittarna också. Trots att vi kunde vara ibland väldigt oöverens och ha väldigt olika åsikter, så hade vi ändå en väldigt vänlig, så att säga, ton på samtalet. Det känns ju väldigt roligt, det känns bra. Jag kände ibland kanske att jag var lite oppositionell mot de andra, men det var väl bra för samtalets del, hoppas jag. Det är ju väldigt nyttigt att försöka artikulera vad man själv tycker om olika saker. Och just i ett samtal så märker man, jaha, med den här tanken skulle jag ju fundera vidare. Och vi hade ju olika perspektiv, så absolut. Även om vi tyckte lika om ganska mycket, så känner man ju ändå att det finns nyanser, och jag kommer säkert att grubbla en del på något som de andra sa när jag går hem och funderar igenom vad vi pratade om.